Då ska vi börja och laga lite olika saker. Vad vill ni börja med? Köttbullar. Ja, mycket bra. Då har vi där köttfärs. Perfekt. Vill ni trilla med händerna eller använda sked? Jag kör sked. Vi kör sked. Oskar? Sked. Sked också. All right. Då finns det sked här. Så får ni samsas som smeten där. Ja, förlåt. Rör vi. Hur går det? Bra. Vad fina de blir, Oskar. Du får in riktigt snitt så här. Ja. Superfint. Inte helt lätt med de där skedarna, eller hur? Kolla mamma, jag är nästan klar. Den här gick sönder. Ja. Äsch, det gör Så inget. först så smakade jag och den var god, men den var inte klar. Sen åkte de ner igen, de är tillbaka. Och nu, de här höll på att bli brända, så nu ligger de där. Det ser jättehärligt ut. Så smarrigt. Jag vet. Det är så ojämna. Här kommer mer köttbullar. Köttbullsleverans. Vad fin Oskar. Nu är den på Jag känner mig som värsta kocken. Wow. Nej, jag kanske inte det. De är jättegoda. Yeah, with a new family here. Den här utställningen 2025 då i Osaka har ju då Skandinavien valt att ha en gemensam här paviljong där visar gemensamt de tankegångar som representerar skandinavisk demokrati och öppenhet och resilience och så vidare. Det finns många olika, jag har inte hunnit titta på alla paviljonger här, men det är som sagt 150 olika länder minst, om inte mer, plus en del NGO som är representerade här. Så det är väldigt mycket att ha möjlighet om man är här att besöka och det är mycket frågor som ställs och alla vill ju väcka det här med kanske överkonsumtion och förändring i naturen och klimatförändringar och så vidare. Så att ja, det är många frågeställningar som lyfts fram för att väcka debatt helt enkelt. Samtidigt som den här utställningen pågår här så är det ju Svenskt Näringsliv
blivit det här också med en stor delegation. Och de har sina möten och bjuder in sina counterparts från Japan och så vidare. Så att det är mycket som sker vid sidan om den här utställningen som lyfter fram vår position och vill få kontakt. Teceremoni, det är kultur helt enkelt. Det är kulturhistoria och det är otroligt viktigt för japaner att den här bibehålls som man kan. Det kan ju pågå en riktig teceremoni, den tar ju uppåt en timme helt enkelt. Och varje rörelse är ju förbestämt så att säga. Så att de är ju utbildade och de får certifikat, de som får utföra den här konsten. Och det är en konst, det är en konstart helt enkelt. Det är mitt första besök till Nigeria. Det är ett land där jag slås verkligen av hur mångfacetterat det är. Enorm kulturell rikedom med dess långa historia, alla dess folkslag. Jag känner att det som verkligen bidragit till att jag vill lära mig mer om Nigeria. Men givetvis så finns det ju utmaningar på så många olika områden också. Nigeria är ett land med färg och det kändes verkligen i hela kroppen på den här textilmarknaden som de är så stolta över, som har en sån lång tradition och som är så viktig i deras kultur. Och det blev ju verkligen talande på alla sätt och vis under besöket. I Nigeria är jag tillsammans med vår infrastrukturminister och bostadsminister Andreas Karlsson tillsammans också med en ganska stor svensk näringslivsdelegation och Business Sweden och andra aktörer för att främja Sverige, för att knyta kontakter och fördjupa samarbeten på en rad olika områden. Nigeria är ett land som har väldigt stor potential. Ett av Afrikas mest folkrika länder där den unga befolkningen växer så det knakar. Så med det kommer ju väldigt många möjligheter. Och här ser vi också att det går att knyta väldigt intressanta samarbeten för svenska företag som också bidrar och hjälper Nigeria till exempel med digitalisering och den gröna omställningen där Sverige har väldigt många bra företag. Business and people to people and want to thank you personally. Det är ett väldigt stort land. Det är ett stort land med absolut många möjligheter men också stora utmaningar. Säkerhetsläget är ju en faktor, absolut. Och särskilt i de norra regionerna så är det ju det är en rad olika konflikter som pågår. Fruktansvärda konflikter. Där är ju faktiskt Sverige också engagerat via en rad olika organisationer, bland annat UNDP, alltså FNs utvecklingsprogram.
nu är vi i Lagos som är den södra delen av Nigeria längs kusten där det finns kulturella grupper som bor ute på de här öarna. Så det är faktiskt kungadömen som vi har besökt här idag och vi besöker då där de hade samlat dessa både hövdingar och kungar för att samtala kring deras utmaningar. Men också, som UNDP då också ville understryka, deras då, kungarnas roll i att föra vidare deras viktiga tradition i att värna mangroveområdet, mangroveträsken just. De bidrar ju till en resiliens mot klimatförändringar och annat nu när urbaniseringen verkligen trycker på. Och det här är extremt talande så tjänar de en väldigt viktig roll. Det har varit väldigt lösningsorienterad den här resan och det känns fantastiskt roligt om Sverige med svenska företag kan vara en del i de här lösningarna. Nej, men den här selen, den ska Konsens ha. Och de ska dra kungaparets vagn. Så det som vi ska göra nu, det är att göra i ordning det här. För utmaningen med en sele till exempel, det är att på vissa ställen ska det vara skokräm. På andra ställen ska det vara metallputs. Och på ytterligare andra ställen så ska det vara sånt här fett. Och det får inte komma fel grej på fel ställe. Nej. Och det är det som är det svåra. Du litar på mig, Oskar. Ja. Såklart vi gör. Kanske blir anlitad av oss. Så himla bra. Jättefint. Men hur många hästar är det totalt på hela promenaden? Det är ju, vi har ju 11 hästar. Och sen är det ju Livgardet och polisrytteriet. Det är ju 80. Det kan bli nog. Ja, det är nog drygt 80 hästar. Det är det nog. Det blir det oftast. Jag vet, visst blir det. Det är ju guld. Ja, det är guld, men det är smutset som är på guldet. Så man tycker att det ser fint ut, men sen när man jobbar ser det lite... Som hur? Det ser jättefint ut. Ja. Det är väldigt smutsigt. Ja. Så då är vi ganska klara här. Ja. Tack för hjälpen. Varsågod. Stiligt. Ja. Då tar vi med oss det och går till hästen i fråga. Det är ordentligt med grejer. Så, ja, så. Så tar vi ju... först här. Ja, den först. Den först. Han smutsar ner sig. Tackar. De här är bara till nationaldag, statsbesök, riksmötets öppnande. Och så. Där det är riktigt, riktigt fint. Och riktigt många hästar med också. Vad tycker ni? Jag tycker att det ser riktigt fint ut. Det tycker jag med. Fint putsat och väl tillpassat. Kära nationaldagsfirare. Idag på vår nationaldag firar vi både det som har varit och möjligheterna som ligger framför oss. Kulturarvet ger oss både rötter och riktning. För att utan kunskap om var vi kommer riskerar vi att gå vilse i framtiden. Och nu är det faktiskt dags för kungen att ge en fana till sin egen gamla skola. Sigtunaskolan, humanistiska läroverket, som i år firar 100-årsjubileum. Ers Majestät, det är din ära att ha er. Tack så mycket. Kungen var ju 13 år när kungen började här och sen gick här fram till studenten. Hur var det att bo här? Jo, det var speciellt, självklart. Vi var ju då, man kan ju vara 20 stycken eller 25 stycken grabbar som husade runt här. Och alla hade, i början så bodde man två och två i ett rum och sen när man kom längre upp under skolan i ringarna här så
fick man ett enkelrum. Och det var ju något enklare att bo på något sätt. Men det var alltid trevligt. Vad betyder den här tiden för kungen? Ja, men det är klart, vi är ju väldigt mycket i skolan i skola och det är jättejobbigt och för många av oss. Och vi hade hyggliga lärare och spännande och det som vi fick vara med om. Men sen att det var ju en ganska stor omställning att komma hemifrån, tror jag, för oss alla. Och bo på ett internat, det är alltid lite spännande. En del trivs väldigt bra, en del kommer in i det väldigt snabbt och en del har det längre tid att anpassa sig till den typen av boende borta från sina föräldrar. Man fick inte lämna skolan en eller 2 gånger per termin. Så det var ju ganska tufft på så sätt. Nej, men det är klart det är jobbigt att vara borta hemifrån, men det sånt vande man sig vid. Och sen, på så sätt så var det ju mer friare för mig här än kanske bo mitt i Stockholm med Kungliga slottet. Det var lite svårare att röra sig fritt på stan, men här kunde man ändå röra sig ganska fritt på stan och på så sätt var det enklare för mig. Och sen ju äldre man blev så hade man lite mer större frihet hela tiden. Så vi hade trevligt och sen många trevliga kamrater och många vänner har man fortfarande som kamrater. Om man är villig någonstans att ta emot blod kan man också faktiskt ge blod, för det är ju många som behöver det. Ja. Hej! Hej! Välkommen! God morgon. God morgon! Så det är bra? Mycket bra. Till att ses igen. Ja, Ja. kul att träffas igen. Välkommen prinsen. Tack så mycket. Major, välkommen. Ja, bra. Det är mycket bra. Hur är det själv? Mycket bra, Ja. tycker jag. Härligt att ha dig här. Tack. Detsamma. Ja. Ska vi göra nytta? Nu ska vi Ja, göra nytta. precis. Det är det som är tänkt. Ja. Ja. Ska vi se att vi får igång. Så får ni börja med att fylla i på de här. All right. Samma process som förra gången. Som innan. Ja. Perfekt. Är det första gången för prinsen här? Det är andra gången. Förra gången var i våras och nu idag. Så det blir spännande. Går det bra? Ja, det går bra. Det går för dig prinsen. Ja då, än så länge har vi bara svarat på frågor och pratat lite. Prinsen är ju beskyddare för Försvarsmaktens blodverksamhet. eller hur? Exakt. Varför ville prinsen göra det? Eller bli det? Ja, nej, men det är väl av många olika anledningar. Men jag tycker att det känns väldigt bra. Det känns som att det är något väldigt konkret som man, eller som jag i det här fallet, kan göra. Och sen också att belysa frågan att det behövs. Att många lämnar blod. Hur många, rätta mig nu gärna. Ja. Hur många lämnar blod per år ungefär? Var det 200? Ungefär här i Sverige. Ja. Mm. Och det går åt 200 000. ungefär en påse i minuten, dygnet runt, året om. Mm. Ser bra ut. Så. Krama den några gånger. Det är cancervården, det är kroniska sjukdomar, det är förlossningar som är den stora och sen planerade operationer och sånt. Så det är ungefär knappt 10% som går till akut vård. Så det är liksom jag tror att det är det som inte man vet som person egentligen i samhället, att det är faktiskt till cancervård och sjukvården som det är det stora behovet. Ja, när du berättade det för mig så blev jag förvånad. Jag tror det var nästan tvärtom. Känns det något? Nej, jag tycker inte det. Nej, det känns som visst lite stick, men annars så känns det bra. Och hur brukar man känna sig efteråt? Men jag tror förra gången kände man kanske blev lite yr. Liksom.
Men det är inte jättemycket blod som tappas. Så det är ingen fara. Ja, och man kompenserar ju det med att man dricker då lite mer av vatten eller vätska den dagen. För man gör ju en vätskeförlust. Så lägger han där. Yes. Och rätt färg. Rätt färg? Ja. Som sist. Ja. Det är självklart att jag vill hjälpa till och bidra. Och sen att få ett sms. Men nu har ditt blod... man får inte reda på till vem och givetvis och varför. Men att den har kommit till nytta. Det känns väldigt bra. Titta vad fina. Tack! Vilka fina. Har du plockat dem? Ja. Tack snälla. Jättefina blommor. Fint. Jag blir så bortskämda med blommor här idag. Tack snälla. Idag har vår hertiginna, prinsessan Adrienne, besökt Blekinge för första gången. Och vi har fått chans att både låta henne inviga sin dopgåva, som är ett aktivitetsrum på Blekinge museum, som ska väcka lite nyfikenhet kring både historien, men på det sättet också lära sig lite om framtiden. Are you ready? Okay. No, you have to ask. You have to answer questions now, Adi. Is it black? Nope. Push it down. That's towards you. Jag just flip them down. Barnmorskans väska. Så vilka otroliga knappar har jag hittat. Does it have a shell? Yes! Oh, we got it! You know, mommy. It's a kaptensdotterns kappa. Yes! Isn't that beautiful? That's so sweet. Can you raise that up? Can you raise that up? Thank you. Thank you. So sweet. Måste passa på sen att gå in och titta. Ska ni dit om ni tittar? Ja, kanske. Är ni där? Ja, vi har varit där redan. Ja, ska ni gå dit då? Eller? Nej, vi har precis varit där, men det var jätteroligt. Ja. Vi har hört att de ska bli precis Ja, kan du gå dit? Jag kan rekommendera. Det finns lite spel och det var jättefint. Så, men tack snälla. Det ambassadörskap som kungafamiljen och för vår del då prinsessan Adrienne kan visa för vårt land, det är värdefullt och det kommer vi uppskatta på många sätt. Och sen har vi fått en möjlighet att titta här på Susanne Lemoines hästar i Ronneby och prinsessan har fått en chans att vara med och leka lite med hästar. Så att jag hoppas att hon åker härifrån med en känsla av att det här länet som jag är hertiginna för ska jag besöka många gånger. Kan du snurra runt Shogit? Ja, du är duktig! Åh, fin! Ja, de är cirkushästar. Ser du, han gillar det. Det var en jättefin dag. Det har varit en kul dag idag. Vilket minne vi kommer ha igen som första gången besöker din pappa med. Ja, it's been good? Yes. Yes.
Nu är drottningen här i New York för att få ta emot The Global Humanitarian Ellis Island Medal of Honor. Och drottningen får ju den här för sitt livslånga engagemang för humanitära frågor. Vad betyder det för drottningen att få ta emot den här utmärkelsen? Det är naturligtvis någonting som är stort. Det är fantastiskt stort. Vi är väldigt glada åt det och tycker det är en stor ära också. Jag förstår nu hur det känns att få Nobelpris. Man kan inte jämföra det naturligtvis så, men den där överraskningskänslan plötsligt att få ett så betydelsefullt pris är väldigt märklig. Man blir glad, man blir chockad, man tycker det är fantastiskt. Så jag är väldigt glad och ödmjuk inför det. Ladies and gentlemen, welcome to the 38th annual Ellis Island Medals of Honor ceremony, sponsored by the Ellis Island Honor Society. Prinsessa Madeleine är ju också här i New York och kommer vara med drottningen ikväll. Vad betyder det att få ha sin dotter bredvid sig vid ett sånt här tillfälle och också i sitt arbete? Ja, det är lite speciellt förstås. Det är ju det. Nu kommer prinsessa Madeleine ta över Childhood och därför har jag bett henne att vara med. Och hon kommer att vara då, ansvarig för Childhood och fortsätta med mitt arbete. Och det känns väldigt fint. Hon är duktig, hon är rar, hon har ett stort hjärta. Så det blir nu väldigt, väldigt fint. Och det är skönt att ha någon att hålla handen. Det är stort, ett fint moment i mitt liv. Men också samtidigt att jag kan presentera henne till alla. Så är det väldigt fint att hon är med. Och det är ju inte bara jag som får pris. Priset är ju Childhood och alla medarbetare. Och vi är inte så många, men vi är ganska duktiga. Och så på så sätt är det en underbart moment för mig. Please rise for Her Majesty, the Queen of Sweden. I'm truly honored to receive the Global Humanitarian Ellis Island Medal of Honor. I founded Childhood 25 years ago to protect children's rights and to confront one of the most horrific and widespread crimes against children, sexual abuse. Jag blandar mig inte i politiken. Och jag tycker verkligen att det här är en humanitär fråga. Och det är därför jag vågar tala om det. Och jag söker ingen politisk poäng på något sätt. Men vad jag söker är stöd och hjälp för dessa barn och familjerna. Jag menar, har man ett barn som har blivit utnyttjat på ett sätt, hela familjen lider ju också med det. Vad känner sig drottningen mest stolt över? Kanske att man lyssnar nu. Nu talar man om det. Det kunde man inte förr. Det var tabu, det var ett skam, det var fruktansvärt. Och det tyckte jag med, förstås. Visst är det svårt att tala om sånt. Men det är viktigt. Så om vi inte gör det, vem ska det göra då? Idag så firar vi att Prodigy Playground fyller 15 år i år. Det känns ganska stort. Det är en stor milstolpe och vi har gjort så otroligt mycket under de här åren. Så att jag är så stolt.
Vi startade Project Playground för att vi såg ett enormt behov av att barn och unga i utsatta miljöer behövde trygga vuxna i trygga miljöer för att kunna utvecklas och nå sin fulla potential. Project Playground har ju nu funnits med mig i mer än en tredjedel av mitt liv, så det har ju givetvis adderat jättemycket även till mig som person att jobba med förändring, stort som smått, med människor med olika bakgrunder, både berikar och är så otroligt lärorikt. Så det har ju betytt väldigt mycket, men framför allt att se den inverkan och den förändring som Project Playground faktiskt gör, det är fantastiskt. Och alla de otroliga medarbetare vi har både i Sverige och Sydafrika. Och det jag har lärt mig är att de allra flesta vill leva ett bra liv. De allra flesta vill göra bra ifrån sig. Vi måste bara ge förutsättningar, möjligheter och rätt verktyg. Ni var ju väldigt unga när ni drog igång det här. Hur vågade ni göra det? Jag tror att vi vågade dra igång det här för att vi var unga. Och, jag tror att jag idag med all den erfarenhet och kunskap som man har det hade varit mer eftertänksamhet innan man hade startat något sånt här. För att det är hårt jobb. Och vi jobbar med svåra situationer och vi ser tunga saker. Och jobbar med väldigt komplexa problem. Så att jag tror att för att man var ung och lite oerfaren att det är just därför vi lyckades starta det här. Och det är jag oerhört tacksam för. Förstår det. Hur ser livet ut just nu för prinsessan? Och hur är det med lilla prinsessan, den nya? Ja, men just nu så har jag ju våran fjärde lilla bebis hemma. Vilket är jättehärligt. Det gäller ju att kalibrera in den här fjärde lilla individen i en familj med 4 barn. Och det ger jag både tid och tålamod till för att det ska ju vara så sen för resten av våra liv. Och det är helt fantastiskt. Vad är det då för namn som ni har gett ert barn? Ines, Marie, Lilian, Silvia. Gud, vi är här i förundran och tacksamhet över livet. Tack för Ines. Tack för det liv vi får dela med varandra. Tack för gåvan du ger och förtroendet du visar oss. Kan jag be faddrarna komma fram? Ta emot korsets tecken på din panna, på din mun och på ditt hjärta. Och nu kommer jag att få hjälp här ifrån prinsessan Ines äldre bröder, prinsarna Alexander, Gabriel och Julian. Kom nu killar, nu är det dags. Ska vi se. Alla 3 och så högt nu så vi ser. Jag döper dig i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Nu ska vi se här. Jag ska inte skaka dig, jag lovar. Tjoho! Men det ska välkommen! Ja! Jag vill börja det här samtalet som vi ska ha ungefär 2 timmar med att välkomna hans kungliga höghet, prins Daniel. Välkommen! Vi har kört något som heter Prins Daniels Fellowship. Jag tillsammans med IVA, Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin. Och det här har vi hållit på med i
12 år, vi är inne på 12:e året. Det handlar om att inspirera och stötta unga till entreprenörskap. Så dels så har vi ett mentorprogram för de som redan har ett företag. Och sen är vi ute i Sverige så här och försöker inspirera dem som kanske är på väg eller tycker att entreprenörskap skulle kunna vara en möjlig framtidsväg. Du är också entreprenör, så berätta lite, för du har också drivit ett bolag. Ja, precis. Det var inte så high-tech. Det var ju i gymbranschen, men jag älskade det. Så himla stimulerande att få jobba med människors hälsa och tillsammans med 2 av mina bästa kompisar. Mitt råd när det gäller vilka ska man starta med brukar vara människor man har jobbat med som man vet hur de är på jobbet. Att bara vara kompisar kanske inte är den bästa idén egentligen, men i vårt fall funkar det väldigt bra. Och det var grymt kul faktiskt. Men drivkraften då? Jag vill bara jobba. För mig var det jobba med människor och hälsa. Vad var drivkraften för er när ni körde igång? Prinsen har ju själv varit med och modererat samtal här inne med entreprenörer, framgångsrika. Ja, hur tycker du det gick? Det gick väl inget vidare, va? Men varför vill prinsen göra det själv? Det är en kostnadsfråga. Vi har inte råd att hyra in någon moderator. Nej, jag vet inte faktiskt. Jag tror det började med att vår moderator vid något tillfälle var sjuk och sen körde jag och sen tyckte vi att det var lite kul. Men det märks jag säger vi. Ja. Kanske var bara jag som tyckte det var kul. Vi har gjort över 100, jag tror 110 eller 120 besök på gymnasieskolor, universitet och högskolor under de 12 år som vi har hållit på. Så vi har en stor grupp med entreprenörer som har varit med på de här resorna. Ja, hallå. Ursäkta mig. Daniel här. Hörrni, vilket kul gäng vi är idag. De här resorna är någonting som jag verkligen uppskattar. Inte minst de här bussresorna när man får sitta här med Håkan till exempel nu. Ja, men det är väldigt kul, både när vi gör resor i Sverige och utomlands. Och faktum är när vi utvärderar våra resor utomlands då är det ofta höga betyg till bussresorna. Det här händer, det här vi bygger relationer och annars är det mer att vi får information externt ifrån. Men här hinner man verkligen bonda och bygga fina relationer. Jag hoppas att vi gjuter lite mod i unga människor, att det finns möjligheter och att man får se otroligt duktiga och framgångsrika personer. Att de är också bara vanliga människor som har kämpat med sina idéer och kämpat under många år och ibland misslyckats på vägen och att det har varit naturliga konsekvenser av att de har varit modiga och försökt. Gud vad roligt att se så många barn och familjer här idag. Så härligt. Jag har haft förmånen att vara beskyddare för min stora dag. Inte riktigt i 25 år, men nästan. I 24 år. Så tillsammans har jag fått uppleva väldigt många fina minnen. Med barn som ni, som kämpar. Men där min stora dag kommer in och ger den här extra kraften som ni alla behöver. Hur har det här året varit för prinsessa Madeleine, skulle du säga? Det har varit ett ganska turbulent år för prinsessan Madeleine. Hon har ju sedan ett år tillbaka nu verkligen rotat sig i Stockholm och i Sverige med familjen. Men hon har också fått en hel del kritik, främst för att hon har startat ett företag. I mars i år så gick då prinsessa Madeleine ut och meddelade att hon har startat ett hudvårdsmärke tillsammans med ett stort internationellt hudvårdsföretag. Hon har inlett en ny karriär, att hon har blivit vad man brukar kalla för entreprenör. Det kom snabbt ganska mycket kritik och det handlade främst om den här väldigt svåra balansgången mellan att ha en kunglig titel och ha ett företag. Hur kombinerar man det utan att man utnyttjar sin kungliga titel eller sin kungliga status? Å ena sidan så kan man ju såklart säga att det här inte spelar någon roll alls, för att det är en allt mer perifer del av kungafamiljen som gör det här. Å andra sidan så kan jag tycka att det här är ändå vårt statsskick
Vi har bestämt att vi har en kung och att kungens döttrar heter prinsessor och att de är med i massa olika officiella sammanhang och att de då representerar oss. De är i någon mån Sverige. De ska vara vi. Och ska man göra anspråk på att vara vi så blir det väldigt märkligt om man också använder det inflytandet, den offentliga kraft och makt som kommer med det till att sälja salvor. Madeleine Bernadotte är inte en person som kan verka i offentligheten utan att också vara prinsessa Madeleine. Nej, men det är klart, jag var beredd absolut på att det skulle bli en del debatt och kritik. Jag kanske inte var förberedd på att det skulle bli så mycket kritik. För i slutet av dagen så var det bara, jag menar bara väl. Jag vill skapa produkter för barn och familjer, någonting som är bra för dem. Prinsessa Madeleine får ingen del av anslaget. Och en väldigt naturlig konsekvens av detta, genom att de inte ska ha offentliga uppdrag i princip och inte heller får del av anslaget, så har ju de inte anspråk på sig att ha samma typ av finansiella oberoende som kungen och kronprinsessan. Det innebär en betydande frihet för dem att bedriva näring eller ta anställning eller att idka affärsverksamhet eller sådant. Den begränsning som jag ser i den rätten, det är inte möjligheten att bedriva näring som sådan, utan det är ju det förhållandet att de är ju del i den kungliga familjen. De bär titlar, prins, prinsessa, hertig, hertiginna. Med det följer ett ansvar att agera på ett sådant sätt så att det inte skadar förtroendet för monarkin. Och det innebär också ett ansvar att aldrig kommersialisera de här titlarna. Just nu känns det ju fruktansvärt, det som har hänt. Och för alla anhöriga och för alla invånare här i Örebro och alla de som jobbar här på skolan som ska sen försöka dra igång verksamheten så småningom. Det måste bli fruktansvärt svårt. Så jag bara hoppas att de har kraft och ork att göra det. För vi måste leva vidare. Jag har lite svårt att tala nu, det får jag säga. Man blir väldigt gripen och jag tycker det är så fruktansvärt och det delar jag med hela Sverige också. Och att jag vet det har ju hänt så mycket på sistone i Sverige och som jag sa till en annan journalist här, jag verkligen önskar att vi alla tillsammans tar fram det fina Sverige som har varit. Alla tillsammans, alla. Och det tycker jag är min stora önskan. Nu kommer eken här nere från Solien klar för transport till London och Windsor Castle. Eken är ju väldigt speciell för som ett gåvoträd, därför den har ju så pass lång livslängd. Och man brukar ju säga att en ek växer 300 år, lever 300 år och dör 300 år. Så nästan 1000 års total livslängd kan man se på en ek. Och vi tittar på moderträdet och modern i det här fallet har ju släppt sitt ekollon och ekollon har börjat gro i den här jorden och bildat ett träd. Så det är liksom utan en mänsklig påverkan. Det här är verkligen av naturen själv producerad ek. Det är en väldigt fin gest att det kommer från en kunglig park till 2 nya kungliga parker. De är ju historiska parker såklart, men de får leva vidare på kunglig jord. Vi startar här ifrån Soliden. Nu kommer vi att åka ner till södra Sverige, närmare bestämt Trelleborg. Sen är det en färja över till Tyskland.
Och sen fortsätter vi bort mot Holland och från Holland till Harwich och från Harwich in till Windsor, alltså västra delen av London. Snart framme då? Ja, nu är det vara nära enligt kartan, eller GPSen som det heter. Om man ser den här stora allén, då borde vi vara väldigt nära. Jag ska sakta ner så inte missar avfarten. Ja, men nu ser jag slott där till höger i allén. Oj. Ja, där är det. Men då är det helt klart rätt väg. Då ska vi bara åka på 100 meter till. Det var ett träd. Det var en gåva till kung Charles kröning. Jag menar, en ek är ju symbol för långt liv. Och det är så symboliskt viktigt. Och det tyckte kung Charles skulle ha. Kungen har varit en ek som han tyckte det skulle vara fint att ha då i Windsor Park. Och ja, och då blir det så. Don't worry, I should keep a very good eye on it. Very good. And it's very lucky to take to the soil, I think. If you keep it watered. You're very kind, and thank you. It's fun. Remember, it's fun. Vad är det bästa med Japan? Oj! Ja? Vilken stor fråga. Ja. Ska vi säga, ja, jag vet inte och jag är absolut inte rätt person att svara på det, men för mig blir det väldigt tydligt vilken respekt man har för sina medmänniskor och för allt som finns i kring en. Och det genomsyrar allting, känns det som, i hur man går och står och hur man förbereder maten och hur man förhåller sig till andra på tunnelbanan. Och, ja, man är liksom respektfull och det är väldigt fint att se. Ja. Det är en del som jag tar med mig. Lite mer sånt skulle inte skada. Jag tror vi alla skulle behöva lite mer av det. Och det är, absolut, det är någonting som jag också reflekterar över när man är här. Just det där, en omsorg kring de man har runt omkring sig och det man har runt omkring sig. Det är fint, det är jättefint. Ding, ding. Åh, så vackert! Oj, vad vackert. Och med det här fältet. Människor är väldigt ödmjuka och mysiga, det man ser, och hänsynsfulla. Man pratar inte så högt för att man ska inte störa andra, och flera av de här utställningshallarna och museerna vi har varit på, där tar man av sig skorna för att inte smutsa ner, och det blir ju väldigt, det är väldigt mysigt och trevligt på många sätt. Att man tar ett gemensamt ansvar för att det ska vara fint. Men syftet med den här resan är ju givetvis att främja våra redan goda relationer med Japan. Att fördjupa dem och bredda dem och påminna om vad vi kan göra tillsammans och de möjligheter som finns mellan våra två länder.
Prins Daniel och jag fick äran och glädjen att äta middag med kejsarparet. Och det var en väldigt fin och varm stämning. Och det är ett otroligt rart par. Så det var jätteroligt att återse dem och få den här stunden tillsammans. Så det känns som ett bra program, brett. Och ja, det är jätteintensivt, men det är också det som är fantastiskt roligt och vi har så mycket att göra tillsammans med japanerna. Vi är lika på många sätt och vi delar väldigt mycket och det här kan vi verkligen bli en kraft tillsammans och särskilt när det gäller den gröna omställningen. Men sen så ska vi också vidare till Hiroshima. Det känner jag som en otroligt viktig del i programmet. Det är 80 år sedan det fruktansvärda hände med Hiroshima och Nagasaki och vi får inte glömma det. Vi får inte glömma konsekvenserna och vi måste ta det här fortsatt på allvar. Också givet det höga tonläget som är idag så får vi inte glömma historien. Ja, det är så otroligt svårt att ta in den totala förstörelse som blev då för 80 år sedan och vad det innebar för alla som levde här, för staden i sig, för landet, men också för världen. Jag måste säga att jag är oerhört berörd nu. Vi har varit och besökt det här fredsmonumentet. Och med alla de berättelser som har visats så jag tror att det är enormt viktigt att man fortsätter att berätta om det fruktansvärda som hände. Just den utbildande biten, vi får inte glömma bort. Vi måste försöka att ta in för att det här inte aldrig ska hända igen. Men jag tror det är också viktigt att berätta om alla de positiva krafterna som finns där ute som gör allt för att det inte ska bli krig och som fortsätter dialoger, samarbeten och det är det som är så enormt viktigt att vi just gör det, fortsätter dialoger, vi fortsätter att träffas så att vi fortsätter också tro på att vi kan också lösa saker och det är det man också vill föra fram här. Message of peace är också så enormt starkt här. Att gå vidare, att också lämna det här på det sättet att det här vill vi inte tillbaka till och lägga all sin kraft i att gå framåt och berätta om det vackra och det fina och det är det vi ska värna om. Så att jag tror att Hiroshima och Nagasaki också är två otroligt viktiga delar i att vi inte ska få uppleva det här igen. Jag tror man behöver lite distans för att kunna reflektera och verkligen fundera vad man har fått för intryck. För det är så otroligt mycket och intensivt här. Men det har varit fantastiskt spännande. Så intressant att få ta del av den sydkoreanska kulturen. Och innan var det Japan och alla spännande samtal vi har haft med människor inom politiken, business communityn, kulturen. Ja, men väldigt mycket.
det känns fint att komma hit just i år. Det är ett minnesår. Det är 75 år sedan Sverige tillsammans med Röda Korset upprättade ett fältsjukhus här mitt under Koreakriget för att hjälpa sårade och skadade. Det är en insats som vi fortsatt blir tackade för och det är så otroligt fint. Och idag så var det faktiskt väldigt emotionellt att komma upp till det minnesmärket. Och så står dessa veteraner där som med all möda har tagit sig dit för att säga tack. Tack till Sverige för de insatser som vi gjorde för 75 år sedan. It's a big day for me too. It's very important to actually get to see this for myself and to meet you. En dag så ska ju kronprinsessan Victoria axla rollen som Sveriges framtida drottning. Vad hoppas drottningen på för sin dotters skull när den dagen kommer? Alltså för det första tycker jag naturligtvis att hon är en underbar person. Hon är varm, hon är trevlig, hon är intresserad, hon är väldigt fint informerad. Hon tar det på allvar. Men jag tyckte det var så viktigt att hon får den tid hon behöver. Också när det gäller hennes egen familj. Alltså, prinsessan Estelle är 13 nu. Så då har hon haft en garanterat lugn barndom, nästan. Och prins Oscar också. Och det är en värdefull tid för barn, men också för föräldrarna att veta att barnen får den där lugn de behöver. Som gör att de själva också är lugna. Så där tycker jag vi ska alla vara väldigt tacksamma att kungen verkligen tar det här på sånt allvar. Att ge henne den tid hon behöver. Och han är fin han, som man säger. Och han mår bra, han har hälsa, han står vid hennes sida. Så nu ska jag göra knäck med farmors recept, Oscar. Det blir bra. Ja, det kommer bli jättebra. Men nu ska vi se. Ja, så 4, så. Det luktar ju supergott. Det luktar. Ja, och kanel. Nej, det luktar gott. Det blir bra det här. Knäck. Man vill ha välfyllda knäcks. God jul och gott nytt